Hej, jag heter Jessica Sandén och jag är med i Ung Vuxenpodden och ska prata om utbrändhet, utmattningsdepressioner och hur man kan tänka och vad man kan fundera på för att undvika att hamna där. Och hur det främst riktar sig till unga kvinnor som har väldigt höga krav på sig själva. Och så har vi samtalat fram och tillbaka kring det. Och ja, lyssna.